Varmt välkommen till ett nytt avsnitt av Klart, strukturpodcasten om hur vi kan få våra arbetsdagar att bli enklare och mer behagliga. Ibland handlar det om struktur och effektivitet i stort perspektiv och tämligen ofta är vi inne i detaljerna och skruvar, för det är i det lilla, det operativa, det dagliga, som vi lätt gör strukturmisstag och det är där vi kan förfina hur vi arbetar så att allt blir bättre. Om du är en nytillkommen lyssnare till den här podcasten och du har missat de 398 tidigare avsnitten, låt mig berätta att jag heter David Stjernholm och att jag är struktör. På mina arbetsdagar föreläser jag om god struktur i alla möjliga verksamheter och jag kan också komma till ditt jobb. Mejla mig på davidstiernholm.com så talar vi om saken. Men nu går vi raskt in på ämnet för dagens avsnitt om hur vi undviker att det blir rörigt när vi har projektplaner utöver att göra-listan. Hur ska vi förhålla oss till situationen då vi utöver vår egen att göra-lista har planer för arbetsgrupper och projekt i andra verktyg? Det är en vanlig fråga att grunda på för många som jag möter. De har till exempel ett kalkylblad där de tillsammans med kollegorna planerar vem som ska göra vad när i ett projekt de är involverade i detta halvåret. De kan också vara deltagare i en arbetsgrupp som driver en intern förändring för vilket de successivt loggar vad som ska ske det närmaste i ett delat textblad i OneNote, Google Docs, Word eller liknande. Har du intresserat dig för struktur ett tag har du säkerligen fått erfara hur skönt det är att ha alla att göra-uppgifter samlade på ett enda ställe, i en enda lista eller i ett enda verktyg. När om det nu står saker du ansvarar för att göra i de gemensamma planerna, ska du lägga tid och ork på att skriva in dem i din egen att göra-lista dessutom, eller ska de ligga kvar bara i planerna? De raka svaren, för de är faktiskt fler än ett, är det kan hända. Nej, det behöver du inte. Och ja, definitivt. Under tre olika förutsättningar. Vi tar dem en och en. Om du kan synka dina uppgifter automatiskt från den gemensamma planen till din att göra-lista, kan det hända att du ändå gör rätt i att manuellt lägga till dem till din att göra-lista istället. Det kan nämligen vara så att synkningen inte är exakt nog för att du ska ha nytta av den, om du samarbetar i Trello och har dina att göra-uppgifter till exempel i Outlook Tasks kan Microsoft Flow precis just nu bara skicka över samtliga nya kort från Trello till Tasks istället för bara de där korten som du ansvarar för. Men, om du istället har till exempel Todoist som att-göra-lista kan Zapier, som ju också är ett automatiseringsverktyg, plocka bara just dina kort från den gemensamma Trello-tavlan istället för allihop. Om det du har att göra i det gemensamma verktyget är sådant du kan bestämma dig för att arbeta med några särskilda timmar i veckan, eller hela dagar för den delen, och inte däremellan, behöver du inte skriva uppgifterna till din egen att göra-lista också. Ett exempel är om du till en del ansvarar för att ta hand om vissa supportärenden och du kan bestämma att du en viss stund går in i supportläge de närmaste timmarna. Då arbetar du bara med uppgifterna i supportärendesystemet denna stund och kan helt hänge dig åt dem, utan att bekymra dig för vad som finns i den övriga listan. Men, om uppgifterna inte går att synka och du behöver jobba med dem då och då i din vardag snarare än bara några specifika timmar, så är det definitivt värt besväret att skriva dina uppgifter från projekten till din egen att göra-lista. Orsakerna till detta är två. För det första, Uppgifterna i de här gemensamma planerna är ofta så stora i omfattning, alltså mer än vad du hinner inom loppet av en arbetsdag, att du ändå behöver bryta upp dem i mindre delar, det vill säga att göra uppgifter. Och lägger du inte till dem till den huvudsakliga att göra lista så blir de lätt bortglömda i projektplanen och du kommer på att du borde gjort något på dem alldeles för sent, kanske rent av precis innan projektgruppsmötet, när du kollar igenom om det är något du borde ha gjort efter förra mötet. Och det är inte så behagligt. Gör nu så här. Om detta är en situation du känner igen, konkretisera vad du kan göra för att få en något lättare vardagstillvaro. Först, ta reda på om du kan synka dina uppgifter från det gemensamma till din egen lista. Se vad Zapier och Flow klarar. Titta på vad som går att göra direkt verktyg till verktyg. Fråga någon i din närhet som är slängd på sånt här, eller fråga mig. Jag kanske vet. Maila mig på david.stiernholm.com vet jag. Sedan, fundera på och ta ställning till om supportärendeexemplet jag nämnde passar in på din situation. Då skulle du kunna låta uppgifterna stå kvar där helt och hållet. Och slutligen, är inget av de här förra två alternativen tillämpliga? Gå igenom de gemensamma planer som berör dig och samla ihop de uppgifter du ansvarar för, men som tills nu bara funnits i planen. Skriv dem till din att göra-lista istället och dela upp dem i så små uppgifter att varje uppgift i sig tar mindre tid än en arbetsdag att slutföra. För om du får ihop allt du har att göra till ett enda ställe i de två fall jag nämnt här då du behöver det, får du snabbare och lättare en komplett överblick över allt du har att göra. Du känner lättare att du har kontroll över din arbetssituation och kan vila i att inget faller mellan stolarna. Och det är för mig en väldigt skön känsla. Hur gör du för att få ihop de gemensamma planerna med din egen att göra-lista? Gör du på något snitsigt sätt som du vill visa för mig? Jag är nyfiken av mig, så mejla mig på davidastiernholm.com och berätta. Har du någon kollega som skulle ha nytta av att göra på det sättet? Berätta om det för den, för ju fler som arbetar strukturerat, desto lättare blir allas våra arbetsdagar. Tack för idag och på återhörande nästa vecka.